Välkommen till Gräsklipparmannen igen. Det är måndag morgon, klockan är 5. Jag brukar normalt inte börja så tidigt, men vi har jättemycket att göra idag. Du, jag tänkte så här att vi skulle börja idag med en K7 Premium Smart Control som vi har fått in här. Jag tror många av er har denna bränna hemma. Den läcker i handtaget. Så tänkte vi snabbt göra en kort video om detta, så får vi se vart vi hamnar. Men jag tycker vi startar och kör igång direkt här. Då vill koppla in vattnet. Ser inga läckage här, men det kommer väl nu. Det här kommer på förmodligen. Nu räcker det som ett såll där. Nackdelen med, som jag sagt tidigare, med detta, att det är väldigt dyra delar. Otroligt dyra delar. Och det finns ingenting. Alltså, ibland tar vi säder och byter lite o-ringar och så, men det finns inga tillbehör till dessa handtagen. Ett sånt handtag kostar ungefär 1200-1300 kronor. Det är ju helt sjukt dyrt alltså. Men som tur är så har vi massa begagnade. Så är det någon som söker några begagnade sådana här handtag och så får ni ju höra av i så fall. Hur lossar vi det här då? Då är det en gul knapp. Trycket måste av först. Helt och hållet. Annars är det svårt att lossa den där, för det blir fullt tryck där. Tryck in den gula och så lossar det. Så kolla o-ringen noga. Så inte det är den som håller på att spöka och läcker. Den ser helt och fin ut. Så tar vi lite gött fett på den också. Vattenpast helst. Behövs inte, men jag gör det alltid. Ta det begagnade handtaget. Lirka in bara så känner ni att det är i spåret. Så du bara tar in den. Pang. Då kör vi begagnade. Herregud vad det slutar. Jag brukar göra detta utomhus, men det är så jävla regnigt och blåsigt ute. Jag vägrar att gå ut alltså. Men det ser inte ut. Jag tar en annan snubbe. Det blir jättebra. Det är bontätt. Vi når den här kunden glad här nu och sparat några kronor till honom här. Får jag köpa det för några hundralappar. Det begagnade där. Som sagt var. Vi lägger denna under kategori högtryckstvättar. Passa er för de här digitala handtagen. Det är jättesvindyra grejer. Det är bättre att köpa en traditionell vanlig. Du justerar trycket via multipliket istället. Hoppas det här hjälpte. Är det någonting som vill bara av er? Kommentera. Släng ut en kommentar. Ha det bra. Hej.